vad är det för teknik du använder när du tar dina bilder? Det kan man väl säga lite olika, men jag arbetar oftast med... Jag gillar att arbeta med rörelse, att få in rörelse i mina bilder. Det är en viktig komponent. Och sen självklart form och färg och perspektiv, vinklar och liksom kompositionen. Men och ljuset såklart. Sen är det ju också, tekniken kan ju också vara i redigeringsfasen. Man arbetar med färger. Jag älskar att överdriva färger lite grann och få försöka få fram någon viss känsla i det kanske. Och uttrycka någonting som inte kanske fanns där. Som jag kände men behövde förstärkas helt enkelt. Det var väl typ det.